göra. Vi ska ta upp. Ja, vänta. Jag kommer att ta upp 220. Upptagning till cirka 30 grader, 20-30 grader någonting. Rollar över på rygg. Väntar ut farten till 100, lite mindre. Och sen drar jag en knix. Håller en nedåtlinje 2 sekunder. Jag gör så nu att jag går in i boxen på den här sidan och så försöker jag göra en åt andra hållet. Okej, Haitan kommer. Hur kändes det? Nej, det känns ju brutalt när man åker med. Ja. Den där andra nu knycken där. 5,5G. Ja, alltså. Jag har 5,5G. Inga minus. För att jag hade ett minus 2G förra gången fick trycka upp.